Ja, Ludvig Jansson, nummer 8 i Borås. Det blev en vinst efter straffar mot Kalmar. Mm. Hur känns det nu efter matchen så här? Jo, det är väldigt skönt med vinst. Det är det, absolut. Och sen med tanke på den dåliga starten vi fick där i första perioden. Vi var inte alls med där i början. Men så lyckades komma in mer och mer i matchen. Andra perioden helt okej. Och sen det tredje lyckades vända, så det var väldigt skönt. Mm. Och det har ju varit lite fram och tillbaka med alla matcherna här också som blivit inställda. Det är skönt att komma hem till Borås ishall och få ta 2 poäng i alla fall. Ja, absolut. Det har ju varit väldigt märkligt. Det är mycket matcher som har flyttats. Så det har faktiskt tagit sedan vi spelar. Så nu behöver vi komma in i alla fall efter att vi har pausat verksamheten lite. Så det är skönt. Berätta lite grann om ditt egna mål då. Oj, ja, det var, jag såg knappt att det gick in. Det var, fick en, jag tror jag sa att skicka in den där bara. Och sen så såg jag att den låg framför sig och började vispa bara. Så jag vet inte om det gick på något benskydd eller någonting in, tror jag. Men ja, det var skönt att det gick in i alla fall. Grattis till segern. Tack så mycket.